Jag ska visa att absolutbeloppet av V är mindre än absolutbeloppet av W. Och absolutbeloppet då, då får jag helt enkelt ta och räkna de här. Det är detsamma som kvadratroten ur x-koordinaten, alltså 4 i kvadrat plus y-koordinaten x i kvadrat. Och Det här är då detsamma som kvadratroten ur 16 plus 1 som är lika med kvadratroten ur 17. Och sen W. Är då detsamma som då tar jag x-koordinaten där som är minus 3 i kvadrat plus 3 i kvadrat. Sådär. Minus 3 i kvadrat det är 9 plus 3 i kvadrat som också är 9. Så det här är detsamma som kvadratroten ur 18. Så eftersom att 17 kvadratroten ur D är mindre än kvadratroten ur 18 så är absolutbeloppet av V mindre än absolutbeloppet av W.